Tjena allihopa, Ulla här tillbaka med en ny video. Och idag sitter jag nämligen inte ensam, utan jag sitter med Ulle nummer två. Är det inte så? Jo, så är det, så är det. Så är det. Och han har då alltså en YouTube-kanal, Ulle Lito heter den, så jag kommer ha den länkad där nere i beskrivningen. Gå in och checka in den, prenumerera på honom och kolla på hans klipp. Men nu är det som så här att det är ju inte, vad ska man säga, vilken sorts FIFA-spelare som helst. Utan, alltså ska jag för att vara ärlig så skulle jag vilja ranka dig som ett proffs. För det är det ju. Det får du avgöra. Ja, det får jag avgöra. Men i alla fall, jag har fått äran att öppna lite Foot Champions-paket av Ulle då. Och hur gick det för dig? Jag fick 37 vinster och det blev Elite 1 då. Så en vinst ifrån topp 100 var det. Lite segt. Ja. Lite segt, ja. Precis. Egentligen, det finns inte så mycket mer att säga. Här har vi då alltså Ulle Litos lag på PlayStation då. Det är väl där du är du bättre på Xbox än vad du är på PlayStation eller har? Ja, det skulle jag säga faktiskt. Men jag gillar PC gameplay mycket godare faktiskt, för det är snabbare och sånt. Så ja. Sen så ska vi givetvis se vilka sorts spelare det finns att packa, för jag har faktiskt ingen koll om det. Det ser jag här, men vi kan bara gå in och kika här lite. Så här har vi ju då Informsen, och det är väl i stort sett, vad ska man säga, Vidal. Möjligt, han har ju CM-kort nu, Mkhitaryan. Det ser ju ganska saftigt ut också. Ja, exakt. Det är ju alltid mer press att öppna paket åt någon annan. Ungefär som jag gjorde när jag öppnade Lukas Gummessons topp 100-pack, då när han blev rankad etta i världen. Den var ju ganska nice. Ja, exakt. Det. Jag vill inte förstöra någonting nu, så vi gör det. Ska vi se vad vi får för någonting. Alltså, ja, Elite 1 då. Yes. Och då är det alltså två säsongens lagpaket, Elite. Två stycken sällsynta spelare, Jumbo och 125 000 coins. Det är aldrig fel. Nej, det är men, inte. Men detta får du ju göra varje vecka ju. Ja, nästan så. Oftast Elite 1 på 100. Så egentligen, packar jag nu inte någonting bra så ska du egentligen inte klaga över det. Nej. Det är bara till att vara tacksam att det går så bra för dig. Ja. Vad sa du, Ulle? Ska vi sätta igång? Det är bara att köra. Och vi öppnar de sämsta packen först, va? Är du redo? Jag är redo. Vilket ser saftigt ut. Du får du får hjälpa Kör mig lite. Kör på den andra. Okej. Ja. Vi trycker. Vi har tryckt. Och vad blev det? Ja, men vad satan. Det blev ju tots. Vi får. Lindelöf! Ja, antagligen så kan det se lite halvstudigt ut. Det är bara för att vi kör på SharePlay. Så att, men jag tror ni fattar poängen ändå, så att, ja. Okej, så vi skickar allting till klubben. Ja, jag skulle lita kanske en 40 kanske. Oj, han var billig. Ja, men det blir blått. Yes, det blir blått. Det blir en bra clickbait-titel. Okej, ska vi köra igång dir med det sista? Yes. Nu kan jag ju inte göra fel. Alltså, det är liksom så, du kan ju inte be mig att packa någonting. Nej, du packar blå först då, jag är nöjd. Ja, relativt. 3, 2, 1. Han har tryckt, kom igen, walk out nu. Ah, men vad är detta? Nej, det är... Vad är det, Cahill? Ah, men... Ja, det var han vi packade in i. Ja, du. Det var inget och inga julgranen. Nej, det var ju inte dig, va? Absolut ingenting här heller. Men nu har ju du de saftigaste packen kvar här. Det stämmer. Alldeles korrekt. 2 timmar i season, så om vi får walk out nu, så ja. Då är det hype. Ja, då är ju det, va. 2 tots Ligue 1. Så det blir ju nice packs oavsett. Men frågan är vad som finns i dessa två paketen. Ja. Så ska vi köra en... Ska jag bara spamma lite och trycka på ett paket. Är du med? Ja. Nu kör vi. Okej, det fick mig. Ja, det är walkout! Kom igen nu, Ulle, kom igen nu! Och det är blått! Och det är 2 stycken! Ja, men det var 2. Okej, det är ju 2, det är ju sant. Men vem är det? Ja, men du, han är faktiskt 90 och kör. Bra. Det där är nice. Det är nice, eller? Ja, det ser ju nice ut. Ja, stats är sjuk. Åh, vad du skrämmer mig. Ja, men jag bra. Det är 2 stycken som bara, ja, no shit. Kolla stats. Ja, den är fin. Ska vi se här, listor på marknaden. Jämför pris. Oj! Ja, men den är ju fin ändå. Ja, 100k. Det är nice. Ja, det är riktigt nice. Det tar vi.
Han tror jag inte går för lika mycket. Han går för också. Men då är det nice pack ju. Ja, det var trevligt. Nice. Vilken är den bästa man kan få? Jag har faktiskt inte kollat. Lacazette eller Thiago Silva tror jag. Det är alltså dessa spelare man kan packa och där är ju ja, många. Okej, okay, är du med Wille? Är du med Olof? Ja. Vi kör 3, 2, 1, kör vi! Och det är packat igen, kom igen! Ja, kom igen nu, snälla. Fanns en grej. Frankrike flagga. Kom igen. Åh, vad är detta? Vad är detta? Falcao! Åh, det är Falcao! Falcao? Ja, kolla inte så noga på hans kort. Oj, ja, men det är 92-ratat ändå. Det kan ju fortfarande vara någon annan också. Så vi kollar. Vem kan det vara? Tolisso till. Gomis. Ja, två stycken strikers. Ja. Och det är bra det. Vi ska, jag tycker faktiskt att vi ska vara relativt nöjda. Ja, ja. Det kunde ju varit mycket sämre. Han här kan gå för bra pengar, tror jag. Lista på marknaden, jämför pris. Oj. Ja, det är 150 i alla fall, garanterat. Ja, det är trevligt. Han kan nog inte gå för det. Nej. Men, det var roligt. Jag var väldigt nöjd faktiskt. Det var bra. Det är huvudsaken. Och jag hoppas att ni tycker det var roligt att kolla på denna videon. Men i alla fall, Olle, jag får tacka dig så hjärtligt för att jag fick öppna dina paket. Ja, tack för att jag fick vara med. Ja, det är inga problem. Och sen så får ni givetvis inte glömma att gå in och checka Olle Leitus kanal som jag kommer att länka där nere i beskrivningen. Så att, ja, det finns stort sett inte mycket mer att säga. Så jag får tacka för att ni har glod, för nu är denna videon slut. Ni får det gid. Glöm inte att prenumerera och gilla. För både min kanal och på Olle Leitus kanal. Så syns vi som vanligt i nästa video. Ha det. Fancy gig.